Hej och välkommen till Quintus Z Johan avsnitt 13. Och detta är en uppföljning av Quintus Z Johan avsnitt 12 om Scrum och uppdragstaktik. Och ja, detta avsnittet det ska handla om något mycket viktigt för mig. Vad som är uppdragstaktik och vad som inte är uppdragstaktik. Uppdragstaktik hör ju hemma i militära sammanhang, men ja, ni förstår ju då sen tidigare avsnitt om Scrum och uppdragstaktik att jag ser ju en likhet med uppdragstaktik och agilitet. Så i ett civilt sammanhang så kan man också, då, om man tar min tolkning av detta, så kan man också säga att det, vad som är viktigt för mig är vad som är agilitet och vad som inte är agilitet. Man kan ju lägga många värderingar i det ordet, så att säga, alltså i uppdragstaktik eller i agilitet. Och jag tänkte även prata lite om initialförkortningen SAFE, alltså Sigurd Adam Filip Erik, eller bokstaverat på ursprungsspråket Samuel Anton Friedrich Emil. Och det råkar vara det tyska bokstaveringsalfabetet. Så ni som likt mig jobbar i en agil organisation, eller en organisation som vill vara agil kanske man ska säga då, kanske tror att jag syftar på Scaled Agile Framework, SAFE, men det är det inte i detta fallet då. Så den här akronymen SAFE, den syftar till överste John Boyds ramverk Organizational Climate for Operational Success. Organisatoriskt klimat för operativ framgång eller något sådant. Och John Boyd i det här fallet, han var ju överste och militär då, men han syftar inte enbart till militära organisationer utan även i affärssammanhang då. Alltså vilken organisation som helst egentligen där man har en kultur eller klimat, och vilket typ av klimat som han kallade det främjar operativ framgång allra bäst. Och då menar han att det är SAFE. Och jag såg ju bara de här fyra orden då, de fyra principerna som John Boyd har. Och såg att det gick ju att arrangera om till just SAFE då. Vilket vi känner till i form av Scaled Agile Framework i agila företagssammanhang då. SAFE står för Schwerpunkt, Auftragstaktik, Fingerspitzengefühl och Einheit. John Boyd tog alltså de tyska originalorden för detta, i och med att han tyckte ju då, ansåg att det inte fanns några bra översättningar som beskrev de här principerna så bra då som i det här fallet de här tyska orden gör då, det är taget ifrån det sammanhang Clausewitz och så vidare då, som till exempel prata om Schwerpunkt. Och på svenska så tänker jag mig att översättningen blir ungefär då. Jag har valt att översätta det. Det är tyngdpunkt, uppdragstaktik, fingertoppskänsla och enhetlighet. Sedan jag har hört lite olika översättningar av ordet Schwerpunkt då, till exempel kraftsamling. Men jag tänker väl att det jag läst om Schwerpunkt och Schwerpunktbildung och Schwerpunktprincip och så vidare i de tyska källorna, som är ungefär nästan 200 år gamla då. Jag tycker inte kraftsamling är rätt ord där egentligen, utan man kan göra en kraftsamling för en tyngdpunkt. Så där, man kan kraftsamla för att gå mot tyngdpunkten eller att slå mot tyngdpunkten eller vad det nu är man anser vara den allra viktigaste ansatsen i det man gör, eller operationen, eller ja, vad det nu är man syftar åstadkomma. Om man har en tyngdpunkt här, man har något som är den absolut viktigaste ansatsen för att nå målet. Ja, fingertoppskänsla, fingerspitzengefühl, det har också en speciell innebörd då. Och jag vet ju inte hur John Boyd själv tolkade dessa principer. Han kallar dem för principer. Och Schwerpunktprincip är en sån princip till exempel. Så själv har jag en egen uppfattning givetvis. Efter att ha läst en hel del av Helmut von Moltke den äldre och Clausewitz givetvis då. Och även Gerhard von Scharnhorst. Och det finns inte så mycket skrivet av honom, han har inte skrivit så rätt mycket. Men Scharnhorst var förmodligen den mest drivande reformisten på
på tidigt 1800-tal och 1806-1807 där. Och även faktiskt tidigare än det. Han höll på, väl, jag tror han höll på att bli utslängd ur motsvarande då försvarshögskolan därför för det han försökte tillämpa och lära ut då, rent uppdragstaktiskt så att säga. Så han var den mest drivande reformisten kanske och ja, förmodligen kan man väl säga att han egentligen var upphovsmannen till vad som senare kommer att bli tysk Auftragstaktik. Så det är den uppfattningen som är bakgrunden till detta avsnittet. Jag vill även passa på att rätta ett fel som smög sig in i manuset till Quintus Zeta Johan avsnitt 12. Jag råkade lite sådär respektlöst nedgradera Ludvig Beck från general till överste då, genom att jag missade prefixet framför hans egentliga grad. Generalöverste ska Ludvig Beck vara och inget annat då. Eller ja, det var det den graden han slutade med då. Så jag ska försöka redigera in ordet general där i poddversionen för att rätta till det så snart jag hinner. Så för att åtgärda det lilla felet då. Och Ludvig Beck var även generalstabschef några år där innan. Jag tror han var det lite under Hitler också, men han kom inte överens med Hitler och sedan blev han ju ledare för motståndsrörelsen, så att det lämpade sig kanske inte så där jättebra att vara generalstabschef då när man försöker bomba Hitler liksom. Och det var många av de andra uppdragstaktikerna i Nazi-Tyskland. Det var väldigt många av dem. Jag tror det var Ludwig Beck som skrev Truppenführung och hans kollega där, Stypelnagel heter han det. Ja, de var ju båda med i motståndsrörelsen då. Om man går lite till arbetslivet då och lite bakgrunden till detta avsnittet, jag tänkte på vad är det jag hatar allra mest i arbetslivet. Det tog många år innan jag upptäckte att det fanns någonting som kallades uppdragstaktik överhuvudtaget. Eftersom det är 200 år då så kanske man borde ha vetat om det för väldigt många år sedan. Det är inte så många år sedan jag fick upp ögonen för tysk Auftragstaktik så att säga. Och innan dess så har jag alltid jobbat under... Det har alltid känt mig rätt nedtryckt av att bli toppstyrd och ja, vara tvungen att jobba i metoder och processer. Och jag har ju en bakgrund ur mer operativt IT-sammanhang, alltså informationsteknologi. Så jag har ju suttit väldigt mycket med det operativa drift och så vidare. Och då blir man ganska ofta i stora organisationer, då, de stora jag jobbat i, då blir man ganska ofta satt under... Alltså som en slav till en metod eller slav till en process. Så det finns tre saker som jag alltid har hatat i arbetslivet. Och det är detaljstyrning, metodslaveri och processer. Och det som är så jätteroligt nu då. Nu har jag upptäckt att det finns sådana stora likheter mellan uppdragstaktik eller tyska Auftragstaktik. Och det vi har i IT-sammanhang som är agilitet. Och ja, allt det där med Scrum och så vidare då. Som främjar en sånt här snabbfotat tänkande och snabbfotat beslutande där man delegerar ner besluten så lågt som möjligt då. Så den process som jag har fått utstå under många år då som jag har jag har bekämpat den på alla möjliga sätt, framförallt då ganska subversivt så att säga, alltså jag har liksom gått förbi processen och gjort en massa ändringar bakom utan att tala om det för någon då, totalt ute ingenstans där. På eget ansvar, eget initiativ. Och för mig har det gått väldigt bra. Och faktum är att jag har fått goda vitsord just på grund av att jag har gjort det. Eller inte på grund av att jag har frångått alla processer, utan det var ingen som visste att jag gjorde det. Men jag var ju så snabbfotad och kunde ta initiativ tidigt och genomföra förändringar utan att vara nedtyngd av processer och metod. Och det ger ju ofta resultat, för det är ju mycket snabbare i att åtgärda problem. Och är man snabbare snabb att åtgärda problem, då syns ju det ganska väl då. Och den processen som jag har fått utstå många år, den heter ITIL, Information Technology Infrastructure Library. Och det är en samling principer, sägs det då, och processer för att hantera IT-tjänster. Och just ordet hantera IT-tjänster där känns lite främmande för mig. Att hantera IT-tjänster är lite fel. Man ska inte hantera IT-tjänster, du ska innovera dem och det ska vara snabbfotat förändringsarbete och du ska lösa problem utan hinder. Sådär, tycker jag då. Så hantera är ju inte någonting man bör syssla med överhuvudtaget. Sådär. Och då tänker ju många som har pratat, som är IT-förespråkare,
eller ja, det är inte så många egentligen som är i mitt gebit som är IT-förespråkare. De tänker att jag har missuppfattat IT, och då skulle jag vilja vända på det då, att då har de i sin tur missuppfattat vad agilitet är. Och det är, det vill säga då, den typen av uppdragsstatik som till exempel Moltke förespråkade, och inte den papperstiger. Och jag kommer till vad det är, och du kommer ifrån, som detta avsnittet handlar om. Så jag har personligen aldrig upplevt ett bolag som inte jobbar i silos med IT, alltså strikta organisationskolumner och sådär, som inte riktigt pratar med varandra. Och vill de prata med varandra så får man ha massa konstiga processer emellan för att styra upp det. Och ja, av någon konstig anledning så kan man inte bara samarbeta och snacka med varandra och vara snabbfotad i sina beslut, utan man måste ha orderformulär och allt det där. Så okej då, syftet är kanske att göra förändringsarbete och innovation så säker som möjligt. Och men då menar jag då att om man balanserar bort tempo och beslutsamhet med att spela ett så säkert spel som möjligt, då förlorar man initiativet. Man ser liksom möjligheten där springa över horisonten, och du är helt plötsligt bakbunden av processer och metoder och affärsprocesser som hindrar dig att ta tillfället i akt, alltså att ta initiativet och försöka fånga möjligheten innan den försvinner. För när du väl gått igenom alla de här processerna och så vidare, då är möjligheten att passera horisonten, så att säga. Och det är lite det som agilitet har att vinna på då, att man är just snabbfotad i sitt beslut och djärvhet, man vågar ta beslut och initiativ för att snabbare gå igenom en cykel för att konkurrera ut motståndaren egentligen. Det är det handlar om då. Och det är samma sak i uppdragstaktik, det är för att konkurrera ut motståndaren. Man ska ha tempo och snabba beslut och så vidare, och djärvhet då, helt enkelt. Så om man plockar bort alla de här tre, om man plockar bort detaljstyrningen, man plockar bort metoderna och processerna, vad händer då? Blir det total kaos då? Nej, det är ju inte det som händer. Och det vet vi idag då med alla agila företag och ja, de främsta IT-företagen som finns då, som har fruktansvärd agilitet jämfört med hur det kanske var förr i tiden då. Där man har tagit bort många av de här processerna och metoderna. Eller åtminstone förenklat dem extremt kraftigt då. För då måste man intuitivt kunna det som detaljstyrningen, metoderna och processerna ämnade lösa. Då har man det som preussarna och tyskarna kallar det för Fingerspitzengefühl inom auftragstaktik då. Det vill säga fingertoppskänsla. Det är att ha så hög kompetens, kanske man kan uttrycka det. Jag har lite valt att ha det som ord. Men det är att ha så hög kompetens och vara så välövad att man vet instinktivt vad som är rätt beslut att agera mot där man står. Helt enkelt. Och det är ingen utopi som det låter då, utan det är ett resultat av att man kontinuerligt och i alla lägen bemyndigar sina medarbetare, det vill säga underställda, att på eget ansvar ta initiativ utan repressalier mot beslutad riktning. Så när man övar och gör detta dagligen i sin dagliga verksamhet, så måste man öva på att ta initiativ ganska ofta, och många gånger kommer det här bli helt fel. Om man då reprimera folk att ajabaja, så får du inte göra, då kommer den personalen inte ta så många initiativ, så helt enkelt. Så då förlorar man den, att gripa möjligheten när den finns där. Men om man gör det här ofta och snabbt, man går igenom den här cykeln väldigt fort, då lär man sig av sina misstag, så att säga. Om man har den kulturen att man vill lära sig av sina misstag, man ska inte bara skyffla bort dem under mattan, så att säga. Så har man den kulturen, då kommer man förr eller senare då att nå, alltså fingertoppskänsla, att man har inte bara kompetensen på pappret, utan du har den, alltså du har fingrarna på pulsen till exempel. Du liksom har den i fingertopparna. Du behöver inte ha några metoder och processer att gå igenom och så vidare då. Jag har inte erfarenhet av någon av de IT-organisationer jag har jobbat inom som inte bara tillåter utan dessutom främjar att man frångår processerna när nya möjligheter uppenbarar sig. Så process efterlevnad anses vara viktigt i nästan alla lägen inom en sån här organisation då. Förutom när tjänsterna är helt nere. Så helt plötsligt allting är nere, och då ska du vara
Så uppdragstaktiskt du bara får vara. Du får ta alla beslut och göra precis vad du vill då. Och det har jag väldigt mycket erfarenhet av i den operativa verksamheten. Så där, då får du plötsligt tillämpa uppdragstaktik till fullo och du får göra precis vad som krävs för att få tjänsterna upp då. Men då är det ju ofta för sent. Då har man ju missat det där. Om man hade kunnat tillämpa uppdragstaktiken i förebyggande syfte, då hade man ju aldrig varit i den situationen till att börja med. Och samma sak verkar gälla inom andra områden. Till exempel genom det område som uppdragstaktiken egentligen hör hemma, alltså inom Försvarsmakten. Och då tänker jag citera en artikel här som har titeln Uppdragstaktik, en svensk papperstiger. Och det är en artikel av överstelöjtnant Ola Palmqvist som är chef för taktikavdelningen vid Markstridsskolan. Och den artikeln publicerades i juni 2020 på Kungliga Krigsvetenskapsakademins hemsida, eller som ett blogginlägg där. Jag lägger länken där i beskrivningen nedan och i beskrivningen till poddavsnittet då också. Så citat. Den svenska uppdragstaktiken av idag är inte ens en blek kopia av originalet. Den står i flera avseenden för motsatsen till denna. Den levererar uppenbarligen inte heller samma effekter. Den saknar klös och bett. Den är en papperstiger. Det var ju ord och inga visor, det var total sågning där. Men ja, jag kan väl kanske tänka att det är väl så jag upplever det också då. Och det är väl lite det jag vill ha sagt med detta avsnittet då. Att det, när jag pratar om uppdragstaktik så menar jag den tyska uppdragstaktiken. Och det snabba tempot som det handlar om där då. Snabbt beslutfattande och så vidare. Så sent som 2018 vid remisshanteringen av en försiktigt reviderad utgåva av handbok Ledning bataljon angav Försvarshögskolan nedanstående yttrande. Och det är en tidpunkt när konventionell strid mot en kvalificerad överlägsen motståndare åter blivit Försvarsmaktens huvuduppgift. Och det sedan 2016 var fastställt att uppdragstaktik skulle vara grunden för ledning i Försvarsmakten. Alltså det är efter alla de här besluten att vi ska köra uppdragstaktik. Och troligtvis så syftar man då på den uppdragstaktiken som är mest effektiv, som gav de effekter man vill uppnå. Alltså snabbfotade beslutfattandet i fältet då. Och då citerar jag artikeln och det här är en revidering, en remisshantering då, som Försvarshögskolan har gjort. Och citatet är: vid en jämförelse mellan tysk auftragstaktik och svensk uppdragstaktik är skillnaderna så pass grundläggande och omfattande att det måste ifrågasättas om principerna för den svenska tillämpningen med uppgiften i centrum leder till den snabbhet och smidighet i ledningen som eftersträvas. Den splittrade bilden förstärks ytterligare genom att det är svårt att se hur de centrala delarna i uppdragstaktik är kopplade till de relativt omfattande och tidsödande planeringsprocedurer på bataljonsnivå som finns beskrivna i handböckerna. Arbetsgruppen anser att denna lösningen inte är fruktbar utan att man istället bör göra ett tydligt ställningstagande till förmån för en mer renodlad uppdragstaktik. Sammanfattningsvis anser arbetsgruppen att de metoder som beskrivs i handböckerna för taktisk ledning i alldeles för stor utsträckning bygger på att det genom planering då är möjligt att förutse en händelseutveckling i en dynamisk strid med en kvalificerad motståndare. Metodiken är komplex och tidsödande, vilket ställer krav på ett relativt omfattande stabsarbete även på bataljonsnivå. Så man försöker planera bort dynamiken i en dynamisk värld. Ja. Så planeringen riskerar dessutom att i stor utsträckning låsa in underlydande till genomförandet av planen, istället för att med utgångspunkt i avsikten med striden ta egna initiativ för att utnyttja oförutsedda situationer för att minska egna friktioner och hålla ett högt tempo. Metodiken innebär vidare att betydelsen av bataljonschefens personliga ledning av striden givits en allt för ringa betydelse.
Så det är mer staben som jobbar åt det här. Och det är chefen leder liksom inte i den här. Och det är väldigt vanligt i metodarbete. Man är liksom, chefen är metoden ungefär. Och det är inte så, det är inte ett ledarskap som går att jämföra med tyska auftragsaktivt, utan det är någonting helt annat då. Och det är det jag menar med att ledare blir ledare i den här metoden eller i uppdragstaktik, som inte är en metod, det är en filosofi. Den metodik som beskrivs i handboken stöder således inte ledning genom uppdragstaktik mot en numerärt överlägsen kvalificerad motståndare. Det var ju synd då, för det var ju det som var hela tanken med detta. Och det var hela tanken med varför preussarna utvecklar detta från början då. Här är ytterligare ett citat bara taget rakt ur den artikeln. Då. Personalens egenskaper är en konsekvens av den kultur man växer upp i och marineras i. Och det är ju då, man kanske kan skriva det i en doktrin att vi ska tillämpa tysk auftragstaktik till punkt och pricka, liksom, precis som de gjorde när det begav sig. Men om man inte har den kulturen när man övar, alltså du har inte det i vardagen, du har liksom inte det här, du ska fatta snabba beslut här och nu direkt så, utan metoder och processer och så vidare att ta hänsyn till, då kommer man ju aldrig kunna göra det i verkligheten heller, så att säga. När väl skiten träffar fläkten, då måste du ju vara övad i den kulturen med det arbetssättet, alltså i den filosofin. Och det är precis den erfarenheten jag har av operativt då jobb i IT-sammanhang. Att man är styrd av processer och så vidare i vardagen, och sedan när det väl smäller, helt plötsligt ska du vara expert på uppdragstaktik då och lösa alla problem med snabba beslut. Och det funkar inte så, tyvärr. Och Moltke, alltså Helmut von Moltke, skriver dessutom detta i en av sina avhandlingar, att uppdragstaktik måste tillämpas i alla lägen. Så, inte bara när det skiter sig. Så det är, vi fortsätter citatet, det är slående att inte en gång under dessa övningar, ja just det, de har ju lite övningar här, jag tror det är en brigadstridsövning 2020 eller något sånt där, som Ola Palmqvist här refererar till, och det är väl en eller flera övningar då, och han säger så här om dem: det är slående att inte en gång under dessa övningar har en bataljonschef anfallit utan order eller mot order på eget ansvar för att nyttja ett tillfälle medan det finns. Alltså inte en gång. Det är ju lite konstigt då. Det är själva klon i uppdragstaktik. Tillfällena har funnits många gånger och cheferna har insett det. Men de frågar om lov och väntar mer eller mindre tålmodigt. Vid nej blir det kanske upprörda över svaret, men accepterar det. Och det var ju inte det de gjorde när det begav sig heller. Alltså tyskarna då. Och frågar igen lite senare, ska jag verkligen inte? De agerar inte när tillfället ges, utan frågar först med stor risk att situationen förändras innan de får ett svar. Och det där känner vi igen från hur fransmännen agerade när just tyskarna invaderade Frankrike. Alltså när Rommel körde rätt in i Frankrike då och förvånade allt och alla. Och Rommels, nu var ju kanske Rommel på höjden av, alltså tillämpade auftragstaktik. Han tog ju väldigt snabba beslut, så att säga, bara körde. Ja, det var ju ganska lyckat då. Hans beslutsfattningscykel var ju extremt mycket snabbare än fransmännen. De förstod ju ingenting. Och då var tvungna att kapitulera ganska stor omfattning där då. Och tyskarna tog ju Frankrike på 6 veckor. Det trodde ingen skulle vara möjligt. Och inte ens tyska soldater förstod vad som hade hänt. Liksom. Så det är ett exempel på det. Om man väntar, och då passerar ju det där. Möjligheten passerar ju horisonten och så är den borta. Liksom. Då fortsätter jag lite citat här. Ett farligt tecken om man önskar att initiativkraftiga chefer som också vågar ta eget ansvar utifrån hur de bedömer situationen. Så det är, om man vill ha det, initiativkraftiga chefer och så vidare, då är det fel sätt att öva på. Och det är ju, Moltke har ju också pratat om det i sina böcker. Så det förefaller som om svenska officerare ändå inte äter metod till frukost, utan är metodtrogna. Men vi kanske inte ska vara förvånade med de formuleringar och det fokus som finns i våra handböcker och hur vi utbildar och tränar.
Den svenska kulturen är präglad av noggrann, långsiktig planering, tro på förutsägbarhet och det kontrollerande genomförandet av planer. Ja, där har vi ju det då. Och jag vill citera en annan bok här då, och det är en överstelöjtnant, fast en oberstlöjtnant, Martin Sonnenberger. Och oberstlöjtnant Martin Sonnenberger, han är chef för Gebirs jägerbataljon 233, vilket i stort sett är då vad blir det, bergsjägarbataljonen, 233 bergsjägarbataljonen. Överstelöjtnant Martin Sonnenberger, och han har skrivit några texter som är publicerade i, jag lägger länken där nere, den finns som pdf då, fri att ladda ner då, med titeln då Initiative within the philosophy of Auftragstaktik. Och han är ju i Bundeswehr, så han kan ju detta så att säga. Han är ju utbildad officer i moderna Bundeswehr då, men alltså Auftragstaktik har ju lever ju kvar fortfarande i Bundeswehr idag. Så om någon vet vad Auftragstaktik är jämfört med amerikansk Mission Command då, vilket är amerikansk uppdragstaktik, så är det ju givetvis en tysk officer. Och det känns ju lite som att vi i Sverige då, vi är ju ganska amerikaniserade, och det känns ju lite som att vi är amerikaniserade även här. Vi har väldigt många likheter i vår uppdragstaktik med amerikansk Mission Command. Och det menar ju den här överstelöjtnanten att det är samma likheter där som Ola Palmqvist ser i Sverige då. Så ett citat här då. In practice, ja, det här är ju på engelska, för ursäkta, jag har inte översatt detta då. In practice, German orders tend to be limited to the bare minimum of tasks and one purpose per unit. The US system of signing tasks, which each include detailed directives and a purpose, is much more prescriptive and restrictive. Så det speglar ju lite det som Ola Palmqvist pratar om där, att man har ja, processer och metoder och så vidare, och man låser ner beslutfattningsförmågan, eller man försöker att begränsa initiativkraften genom att detaljera orderna då, dessvärre. Man kan läsa vidare här då. While the US Army acknowledges that commanders deviate from orders when those orders no longer fit the situation, a concept similar to German fundamental change in situation, the search for an action upon exceptional information is no longer defined in ADRP 6-0, vilket är en amerikansk doktrin för Mission Command då. Sedan efter denna har det ju kommit en ny ADP 6-0. Jag är inte riktigt säker på de exakta likheterna, men det är ju ganska sent. Det är ju bara några år sedan de här publicerades, så jag kan inte tänka mig att det är jättestora skillnader då. Men även här då, som Ola Palmqvist citerar då, att man har väldigt lite fokus i handböckerna på det där med initiativkraft och ta ansvar och tempo och ja, djärvhet och allt det där som Ludwig Beck till exempel pratar om i Truppenführing och så vidare då, va? Det finns inte så stor fokus på det, och här är ett exempel på att ja, man har plockat bort det i de amerikanska handböckerna eller i den här doktrinen till exempel. Om man inte belyser vad det är egentligen man vill, varför vill vi ha uppdragstaktik? Jo, det är för att vi vill vara snabbfotade när situationen förändras. Då måste man ju upprepa det konstant. Liksom. Det är så här i den här situationen vill vi att det ska fungera. Så plockar man bort en massa information om det, då lämnar man ju bara metod och processer kvar. Och det skickar ju en signal att vi ska vara metod- och processtrogna istället för att vara djärva och ta egna initiativ med högt tempo. Sådär. Sedan avslutar Sonnenberger också då med något jag har pratat om, det här med repressalier. Så att säga att du får skulden om du fattar fel beslut. Och vi kan ta höjden av fel beslut är ju att många dör i verkligheten. Och i fransk-preussiska kriget så var det ju en eller ett par generaler. Lite osäker, jag är ingen historiker liksom, jag är inte bra på de här. Och det var länge sedan jag läste om fransk-preussiska kriget så att säga. Men det är ett bra exempel på den första tillämpningen av Moltkes vidareutveckling av uppdragstaktiken.
Och där var det ju någon general då som gjorde fattade ett totalt fel beslut då, och Moltke hade ju ingen möjlighet att ändra det, för tempot var igång och man kunde inte ge ut order och så vidare, så man kunde inte styra den striden och sådär. Men som framgår av Moltke, det han skriver efteråt, han liksom lägger aldrig skulden på sina generaler att de gjorde fel. Det nämns ingenstans liksom. Utan istället så nämns det att ja, det där gick inte så bra. Jag hade 20 000 döda. Så vid ett slag, jag för mig att det var ett enda slag. Då var någon av de här generalerna var inblandade i det. Och då dog det 20 000 preussare. Medan det var 7 eller 8 000 fransmän som dog. Det är lite skillnad på antal döda. Det är ju en ganska stor förlust. Så. De vann ju slaget. Så det var ju det viktiga då. Men man har ju kanske tänkt att det där kunde ju gjorts med betydligt mindre förluster då. Överlag så var ju preussarna hade ju lite färre. De hade väl liksom 100 000 färre soldater än fransmännen och sånt där. Men deras förluster var mycket färre än fransmännen i slutet av kriget. Så överlag då så kom ju Moltke och generalstaben och så vidare fram till att det var väldigt lyckat att tillämpa uppdragsstrategi, trots att man hade de här misstagen och sånt här som man inte kunde kontrollera. Men om man hade kontrollerat den, då hade man aldrig haft det tempot, och då hade man kanske förlorat allting med extremt mycket större förluster. Det vet man ju aldrig. Så det är därför de tog bort det här med repressalier. Så jag citerar Sonnenberger här, att one dominant theme is obvious. Initiative based upon independent decisions of commanders was depicted as an important value in itself. Alltså där då chefer tar alltså individuella beslut som de inte behöver koordinera med sina sidoförband så att säga, eller ja, armén bredvid i det här fallet. Så even with disregard to the outcome of the action, as shown by the example of Steinmetz and Prince Friedrich Karl, och det var väl de två som hade lite gjorde bort sig där lite, va? The aim of such historical examples illustrating Moltke's essays was to foster initiative within the ranks without fear of judgment made in hindsight. Så om man främjar en kultur där man får göra bort sig och du ska ta tillvara det, den erfarenheten så att säga, då kommer man ju att snabbt gå igenom den cykeln och snabbt lära sig vad man gör nästa gång. Nu detta är ju, det är ju skarp verksamhet. Här dog 20 000 till följd av de här misstagen då. Och de ger fortfarande ingen skuld då. Så det är en viktig lärdom då, helt enkelt. Och det är samma sak i arbetslivet då. Om man är rädd för att göra bort sig eller göra fel och man vet att man kommer få skulden för det sen. Tror du att man tar några initiativ då? Nej, då kommer man ju ta färre initiativ. Man kommer ju bara göra det säkra. Och vanligtvis så är det säkra i alla lägen då. I en sån organisation som lägger skulden på sina underställda. Den är ju att ja, bara sitta och vänta på order. Passivitet, helt enkelt. Och det är inte det man vill uppnå. Jag länkar ju till den här artikeln där nere. Och Ola Palmqvist, då överstelöjtnant Ola Palmqvist, har även skrivit en uppföljning till denna som heter väl Tillbaka till framtiden. Va? För Sverige var mer uppdragstaktiska, alltså enligt tysk Auftragstaktik, i början av 1900-talet. När vi kanske alltså hade nått höjden av inspiration från ja, fransk-preussiska kriget och så vidare. Sådär, ja, Moltke kan jag väl tänka mig vara en stor inspirationskälla. Och det är inte så konstigt att, jag menar, taktiskt geni och så vidare. Det var lite det jag ville säga med detta avsnitt av Kvintus Z Johan då. Och tack för att ni har lyssnat på detta avsnittet. Och ja, prenumerera gärna på YouTube-kanalen Utesändaren. Och ja, även då på Kvintus Z Johan på till exempel Spotify eller iTunes och vart det nu finns. Helt enkelt. Och ja, ni kan även gå in på min Patreon-sida på www.patreon.com/outsender för att överväga att bli patron där. Och det finns lite extra material. Jag kommer även publicera lite mer om just Scrum och ledningsfilosofi i allmänhet och sådär på patreon.com framöver. Men till nästa gång säger jag 73, slut, klart slut.